Och då frågade du, du hörde inte allting som Roger Rönnberg sa. Nej. Niklas, men han säger att det är väldigt bra att vinna trots att inte spelet är hundraprocentigt, att man vinner genom bra intensitet och vilja och ett bra försvarsspel. Håller du med om den analysen? Jag tror att det viktigaste att man i den här hockeyn som man har infört nu på J16, J18, J20 och Tre Kronor, att det ska vara sätta press och våga hit och dit och sådär, att man förstår att man måste spela för att vinna hela tiden, och det handlar mer om att kanske chippa ut och inte gå på 50-50 puckar, att alltså vinna närkamp, ligga i skottlinjen och ett bra målvaktsspel. Jag menar, de möter ett lag som är minst lika bra och som har kanske lite större stjärnor i sitt lag, och kanske med lite normal utdelning så hade kanske Rösen tagit poäng här idag, men någonstans hittar man en väg att vinna, och det är det handlar om i hockey. Hitta vägar att vinna matcher, och det gjorde Sverige idag. Mm, men det han någonstans säger ju att det finns mer, ja. Antar jag att han menar. Håller du med om det? Det vet jag inte riktigt. Jag har inte sett dem här så mycket, utan det är ju, han vet ju att det är vilken kvalitet. Vad ska jag stå? Ska jag stå så? Är det så? Det var Tommy som försökte. Bra. Han drog mig i röven där. Nej, men vad heter det? Han måste ju känna sitt lag ordentligt. Ja. Och först och främst så tog det en... Det tog nästan en halv match innan vi fick vårt första powerplay, Sveriges första powerplay. Och Sverige var 4-4 där, precis. Ja, det var, ja. Sverige har ju spelat nu 2 matcher, inte gjort någon mål i numärt överläge, inte haft så många försök heller. Så att det finns säkert mer att hämta i allting, alltså individuellt hos vissa spelare. Det finns säkert också i egen zon när vi tappar lite puckar. Det finns säkert i boxplay som jag tyckte blev lite för stort. Jag tyckte det var bra mot Kanada träningsmatchen och sist mot Norge också säkert tydligen bra. Så det finns säkert detaljer att slippa på hela tiden, och det måste Sverige göra för att man ska kunna åka härifrån med en guldmedalj. Mm, och det är ju som du säger, Ryssland hade ju chanser, och Ryssland är ett bra hockeylag. Och mycket bra. Vi minns ju framförallt det här. Herregud, jag stod ju precis bakom. Det är något av bland det vackraste man har sett. Ja, herregud. Just den förmågan att kunna lura någon en mot en. Det är ju så svårt i hockey. Adam Larsson är ju en väldigt, väldigt duktig back med klubban långt fram. Det ser ut som att han står och dammsuger där lite grann. Sen har vi här då, en riktig propp från en rysk back som vågar stå upp, och Jankro kliver fram, men ja, till sist blir den killen då som får, han funderar lite grann på vad var det jag gjorde, jag missade tombur. Mm, det var, såg ut som att det inte skulle gå att missa alltså. Nej, alla ställde sig upp och räknade in 1-2 där, även jag och Chris var lite tyst här, för jag trodde att nu ringer det, så att det var bara att tacka sin lyckliga stjärna, vi var ju glada för det, men jag menar också att man kan spela mycket, mycket bättre. Det är säkert så att de kan göra saker bättre. Om du tittar, de kommer bryta ner det här nu, de kommer göra en video någon gång och titta på hur man försvarar och så vidare. Ja, det har jag några lirare som håller igång här. Men om vi hockeymässigt tittar på, och det är väl det som är härligt under en turnering. De kommer ha hela dagen på sig imorgon, de kommer må väldigt, väldigt bra. De kommer träna, de kommer ha roligt på träningen. De kommer ha en video någon gång och skruva lite på saker. De kommer titta lite grann på tjeckernas match mot Kanada och så vidare. Och sen då vrider man till saker. Och här måste vi göra lite bättre. Och sargspelet kan bli lite bättre. Och uppspelen kan vi avlasta lite snabbare så att backen får lite mer tid på sig. Och så gör man saker något bättre hela tiden. Och det är väl det som när man kommer fram till en kvartsfinal, eller förhoppningsvis att man börjar direkt i en semi, vilket kan bli tungt kanske, med en kvartsfinal, att man är på topp. Du, efter några snygga dragningar att få iväg ett bra backhandskott, hur svårt är det på en skala i hög fart med många motståndare? Ja, det är väldigt svårt. I hög fart har han ju inte. Han går ju in i mitten och har en ganska rak blad på klubban, så han har ju förutsättningen att skjuta ett bra backhandskott. Men det är väldigt, väldigt svårt att göra det, och väldigt svårt för målvakten att läsa också. Den kan ju gå nästan hur som helst. Så att jag gillar det. Det var lite Prosten Karlsson över det. Han hade bra backhandskott på 70-talet. Ja, precis. Du kanske får förklara för några tittare vad du pratar om. Nej, det var du faktiskt. Nej. Mm. Här, vi pratar naturligtvis om 1-0 Anton Landers. Ja, han jobbar sen här hela tiden och får ett antal hakningar på sig i tidigt läge där. Och sen då så skickar den iväg ett riktigt bra backhandskott. Det måste man vara stark också för att göra. Stark i armarna, stark i axlarna för att knäppa iväg det där. Så att det är ett riktigt klassmål. Och det där satt i lite tonen på matchen. Hade Rössarna fått ledningen, och vi vet ju själv, vi som har tittat på mycket hockey när det gäller gamla öststatsländerna, tjecker och slovaker och ryssar, hur bra de är i medvind och hur pass griniga och dåliga de kan vara i motvind. Så att jag tror 1-0 målet från kapten Lander, det var precis vad Sverige behövde. Han är så stark med pucken. Ja, han är det. Han är ruggigt stark. Och där skickar han iväg. Du ser vilken kort anläggning där på också. Han får ändå en väldigt bra kraft i det hela. 1, 2, 3, 4, och sen kommer en liten, se bara en snärt, ändå är det bra fart på den. Så att Sverige måste spela i den mindre hallen, men det finns många kameror och många repriser på målen. Ja, men riktigt verkligen. Bra på det.